välkomna till presskonferens efter Gais assyriska FF slutresultatet 1-2 inför 2890 åskådare. Och då brukar vi lägga upp det så, Sören, så det är inte bara för att vi gillar dig, så är det faktiskt du som har äran att börja och summera. Tack snälla. Jag tycker att vi börjar matchen på ett strålande sätt. Vi flyttade boll från sida till sida, några gånger kanske lite långsamt och kanske lite för mycket bland i backlinjen. Men vi visste att Gais hade bra överflyttningar, vi ville inte tappa boll centralt, så vi ville få rörelse på dem. Jag tycker så länge vi hade ett fint tålamod så gör vi också målen och gör det riktigt bra. Sen kom Gais in i matchen och gör 2-1 och det blev lite oroligt från vår sida, tycker jag. Sen förstod vi i andra halvlek, jag känner att vi är inte riktigt där fysiskt ännu. Vi knegar lite på slutet och Gais trycker på att ta in starka spelare, Joel och Wanneryd. Det är klart att det blir tungt och vår backlinje fick jobba hårt och de gör det jättebra. Andra halvlek så är det mer eller mindre Gais. Vi är jätteglada och stolta för att vi vinner matchen och jag tycker, som jag summerar det, så tycker nog att vi vinner ändå rättvist, fast Gais är mycket tyngre i andra halvlek än vad vi är. Så att, jag är jätteglad. Ja, där fick ni höra Sören. Och vad säger PO om det hela? Svag inledning på matchen, som för övrigt var chans att ta poäng idag. Jag tolkar det lite grann som att starten av matchen så famlar laget efter att man tyckte av trygghet. Problemet med att skaffa sig trygghet genom att göra som man brukar göra detta året för Gais, det är att då hamnar man där man har hamnat. Så att vi behöver mer offensiva tankar, vi behöver nya tankar, nya lösningar på gamla problem. Och det plockar vi fram från sista delen av första halvlek och andra halvlek. Så finns det den andan i laget som jag vill se. Det enda som fattas för att det här åtminstone ska vara en oavgjord match är att den andra bollen och den snedstudsen som Assyrier ska lyckas plocka upp i början på sin period och gjorde så, den kom inte till oss så att vi kunde inte göra så för något. I övrigt så vet jag om att vi har mycket att jobba med och arbetet fortsätter. Ja, då har ni hört tränarna och då är frågan som vanligt väldigt fri. Det gör ju så väldigt passigt ut i början när de gör sina mål där. Ni kommer ändå till en segermatch upp mot Bayern och du förvånar att det inte var lite kaxerad i dag. Nej, vad skulle den här få med denna matchen göra? Det är alltså alla matcher vi har. De lever ju sitt eget liv, brukar man säga. Så att det vi kan inte ta med oss någonting ifrån det. Det var helt unika förutsättningar den matchen, precis som denna matchen hade. Men det var passivt. Det var stillastående, det var för lite fart när vi skulle försvara, jag tolkar det som att de famlar lite grann efter trygghet i bägge delarna, både fram och tillbaka. Och då är det lätt att man går tillbaka lite grann till hur brukar vi göra, och problemet detta året är att det håller inte, utan vi måste pressa oss fram till de här besluten med fart på ett sätt som gör att saker och ting kommer att börja fungera. Och det gjorde vi inte i början och sen fick vi väl vevat igång oss lite grann bättre, för alltså avslutning på första halvlek åtminstone helt igen. Andra halvlek så har vi ju en press, men som sagt, sista halvtimmen då när vi vill spela Joel och Gabriel så den speltiden de får idag, den är ju ett led i att få dem tillbaka på banan ordentligt. Kanske vi fattar just de här riktigt heta chanserna, men fotboll är en färskvara, det vet jag allihopa. Vill vi ha tillbaka dem på banan så behöver vi spela dem. Och vi försöker göra det metodiskt med att lyfta in dem längre perioder i matchen. Så att med det vi hade och som matchen såg ut så tycker jag att hade vi plockat upp en annan boll på bättre sätt som man säger att vi lyckades göra under sina 20 minuter så hade vi åtminstone haft ett oavgjort resultat. Och, jag tror att fördelen att det är så många lag indragna i strul där nere, det är att man behöver inte ställs upp sig för mycket, utan det här kommer nog vara något som lever väldigt långt in i serien. Och målsättningsmässigt har vi inte hunnit prata och fastställa jättemycket mer än att vi vet att resultatmässigt går detta året ut på att vi ska försöka fixa kontraktet eller något sånt. Däremot så har vi pratat en del om de mjuka värdena, och det är vilket avtryck vi vill ge efter matcherna. Att vi vill spela de här återstående omgångarna
utan att slarva bort någon tid i dem. Och det höll vi på att slarva bort lite grann i början på matchen. Men avslutningen var starkare. Mycket jobb såklart. Många signaler som man behöver tolka på olika sätt som vi behöver jobba med laget. Och processerna är igång. Jag märker att frågor lönar sig. Man lär på mycket. Så handlar det om pengar. Ja, nej, men så är det. Okej, frågor? Då hjälper vi dig i omklädningsrummen och tackar så mycket.